Det här kommer bli lite av en lång video, så du kan ju bara kolla i videobeskrivningen där jag har fixat en innehållsförteckning så att du kan få en överblick av vilka punkter jag kommer bemöta här. Så, hur började hela den här grejen? För några veckor sedan så blev jag kontaktad på Facebook av en journalist från Sveriges Radio. Han sa att han hade sett min video om PewDiePie och Effie Karabuda och Anita Sarkeesian. Klicka där ifall du vill se den. Han frågade ifall jag ville medverka i P3 Kultur och prata om Gamergate. Han sa att han hade haft att det var väldigt svårt för honom att hitta folk som ville ställa upp på pro-sidan. Jag svarade att jag inte var förvånad eftersom media har utmålat Gamergate som en hatkampanj mot kvinnor. Och att ställa upp i radio och prata för Gamergate skulle då innebära att man riskerar att bli stämplad som en kvinnohatare. Och liksom vilken människa skulle vilja riskera att bli stämplad som kvinnohatare? Förutom jag. Jag kunde förstå varför de hade svårt att hitta folk. Men jag tänkte liksom att jag har redan blivit kallad en massa saker så det gör inte direkt någon skillnad. Så jag sa att jag var intresserad och att jag ville ställa upp. Men jag uttryckte också att jag var skeptisk inför att bli vinklad. Men han försäkrade om att de inte skulle vinkla mig. Det skulle inte ske någon vinkling. Han sa till och med att han kunde låta mig lyssna på det innan han lägger upp det. När vi snackade i telefon så berättade han för mig hur han hittade mig. Och det var tydligen genom den här rövhåliga tweeten som jag hade skickat till Effie Karabuda på Twitter. En tweet som jag kommer erbjuda en screenshot på senare. Men det enda du behöver veta just nu är att det var så han upptäckte mig. Han såg vad hon skrev om det jag skrev och så tänkte han, vem är den här personen? Och då hittade han min YouTube och kollade på videon som jag gjorde om PewDiePie och Effies krönika. Och sen efter det så kontaktade han mig på Facebook och frågade ifall jag ville vara med. Så bara för att vara klara och tydliga redan från början här. Han hittade mig genom en dryg tweet. Så lite tid gick efter det och sen skulle vi ha intervjun. Och vi snackade i ungefär en halvtimme. Och jag trodde att det skulle klippas ner till en kvart. Men jag hade fått fel intryck då tydligen för det skulle klippas ner till 3 minuter. Vilket jag inte tycker är särskilt substansfullt. Ifall man vill få reda på vad Gamergate handlar om så räcker inte riktigt 3 minuter. Och det blev inte ens 3 minuter utan han använde väl 30 sekunder av den halvtimme som vi pratade. Jag fick höra reportaget innan det skulle sändas och jag var nöjd med min del i det hela. Jag tycker inte han vinklade någonting som jag sa i just ljudreportaget. Men jag tyckte ändå att hela reportaget blev vinklat på något sätt. Och jag föreslog att det vore bättre ifall han sa att det Sarkeesian gör är att analysera tv-spel ur ett feministiskt perspektiv. För det är mer öppet för tolkning, man kan diskutera det. När man säger att det hon gör är att belysa skeva könsroller, då blir hela reportaget vinklat. Det är ett väldigt orättvist utgångsläge för de som inte vet vem Sarkeesian är, inte vet vad hon har sagt i detalj och inte vet bakgrunden till det hela. Det får att låta som att alla som är emot henne stödjer skeva könsroller i spel. Och så är det inte. Och redan där så har situationen ställts in till hennes fördel. Och jag tycker det är väldigt fel. I min uppfattning så är inte folk emot henne för att hon belyser enformigheter i tv-spel. Det är för att hon säger absurda saker, vilket jag redan har förklarat i den här videon. Jag tänker inte gå in på det här också. Men jag tänkte, whatever, jag kan inte styra det här. Jag kan liksom inte styra hela reportaget, det är inte jag som gör det. Så jag har sagt mitt och jag är nöjd med det jag sa. Och ifall någon vill veta mer så kan de lätt kolla upp mig på YouTube eftersom mitt artistnamn nämndes. Så jag var nöjd med allt som hade klippts ihop och jag tänkte att nu är det bara att vänta och se vad som händer, hur det blir. Och det blev inte bra. För att Sveriges statliga objektiva media är inte objektiv för 5 öre. När jag läser på deras hemsida så skriver de
Kulturnytt har varit i kontakt med flera Gamergate-sympatisörer och en som lät sig bandas var videobloggaren En Argblatte talar, som inte vill gå ut med sitt riktiga namn. Han är en återkommande röst i diskussionen och har själv riktat trakasserier mot kvinnor inom spelbranschen, något han menar att han tar avstånd från nu. Det där är en ren jävla lögn. Jag har inte trakasserat kvinnor i spelbranschen. Det där är ju för fan plural! Det får att låta som att jag springer runt på internet och hotar kvinnor med våldtäkt. Jag har skickat en dissig kommentar till en speljournalist. Och det är inte för att hon är en kvinna. Det är för att hon är en idiot i min åsikt. Så varför tar de ens upp hennes kön? Det är inte relevant i sammanhanget, eller hur? Och varifrån fick han idén att jag tar avstånd ifrån just den kommentaren? För det gör jag inte. Här är det jag skrev. Och jag tänker berätta varför jag skrev det där. Jag hängde på Twitter en dag. Och så såg jag att Effie skrev att hon hade fått jobb på Level. Speltidningen Level. Och jag tänkte liksom... Varför? Den där kvinnan skrev en av årets absolut dummaste artiklar. Jag menar, det har varit en del efterblivna saker som har slängts ut i media i år. Vi har Nyheter 24s hur man undviker att vara rasistisk på Halloween. Tydligen så är det rasistiskt att klä ut sig till en indian. Och sen har vi, återigen, Nyheter 24s för lite kvinnor i Zlatans dokumentär. Och sen har vi Effie Karabudas krönika om hur PewDiePie utesluter kvinnor. Vilket... Jag har nog inte sett en enda människa som höll med det hon säger. Utan snarare, ifall man kollar på Aftonbladet, ifall man kollar på kommentarerna hon har fått för sin krönika, så är det en väldigt stor andel kvinnor som bara tycker att det hon har skrivit är helt fel. Och jag tycker att jag har bevisat rätt bra varför det hon skrev bara är totalt orimligt, ologiskt, känslobaserat svammel. Så jag hänger på Twitter och jag ser den här tweeten om att hon har fått ett nytt jobb och jag bara tänker som... Hur fan går det här till? Hon skrev någonting totalt efterblivet. Vem fan vill anställa henne efter det? Så då... Ja, då skrev jag det här. Det här är ett jävligt skämt. Det är ett dissigt skämt. Och jag tar inte avstånd från den här kommentaren som jag har gjort. För det här är mitt sinne för humor. Och samtidigt så är det en diss som jag står för. Jag förolämpar inte henne på grund av hennes kön. Jag förolämpade henne för att hon är dum i huvudet. Och hon och hennes journalistpolare snackar om hur det jag skrev är sexistiskt. Det jag skrev hade inte varit sexistiskt om jag hade skrivit det till en man. Så varför skulle det vara sexistiskt om jag skriver det till en kvinna? Förolämpningen syftar inte på att hon är en kvinna. Den syftar på att hon är en riktigt dålig journalist. På Twitter så skrev hon att det är äckligt att jag ens får uttrycka mina åsikter på YouTube. Hur fan kan en människa som är journalist av alla jävla saker säga en sån sak? Hur mycket tror man på det fria ordet då? Självklart så tror jag inte att de fick sitt jobb genom att erbjuda sexuella tjänster. Ingen får en jävla anställning på grund av en avsugning. Det är för lite. Det händer inte. Så ifall man tar den kommentaren seriöst så är man helt jävla dum i huvudet. Självklart så tror jag inte på det jag skrev. Uppenbarligen så tar vänstervridna radikalfeministiska PK-journalister hand om sina egna. Och det är därför hon fick jobb där, antar jag. Hon skrev en av årets mest dumma verklighetsfrånvända artiklar och så får hon jobb på Level efter det. Vad säger det om tidningen Level? Och på tal om det där med att PK-journalister ser efter sina egna. Det här är en snubbe som skrev skit om mig på Nöjesguiden. Han skriver: den här snubben som inte vill gå ut med sitt riktiga namn men flitigt postar videoklipp på sig själv där han kommenterar aktuella händelser hade nått mitt flöde redan några veckor tidigare.
Ja, kolla här. Om du vill fucking snacka med mig, så kan du fucking snacka med mig. Skriv till mig på Facebook eller Twitter eller YouTube eller vad fan som helst, så svarar jag. Du ser mitt jävla ansikte, du vet vem jag är. Det enda du inte vet är mitt namn och därmed min adress. Varför i helvete behöver du min jävla adress för att kunna säga emot mig? Jag tycker inte man kan klandra någon som är en offentlig figur ifall de vill hålla sin adress privat. Jag klandrar inte Janne Josefsson för det. Jag klandrar inte någon journalist för det. Eller någon kändis för det. Ni borde fatta varför man vill bevara sin privathet när man är i den situationen. Så sluta fucking gnälla om anonymitet. Du behöver inte mitt namn och det vet du. Anledningen till det var att han gjort en 20 minuter lång video där han kastade skit på en kvinnlig kollega som kritiserat kända spelprofilen PewDiePie. Kastade skit på en kollega. Ja, för en video full med saklig kritik är ju verkligen definitionen av att kasta skit. Vad är det för fel på de här överkänsliga jävla journalisterna? Effie själv skrev så här på Twitter. Vadå trakassera på YouTube? Jag gjorde en video där jag sakligt förklarar varför hennes krönika är nonsens. Jag erbjuder logik och motargument. Hur fan är det trakasserier? Enligt henne så är definitionen av trakasserier att man inte håller med om vad hon tycker och att man inte uttrycker det på det absolut snällaste sättet möjligt. Men till skillnad från henne så tänker jag inte ägna mig åt tomma ord. Kolla på videon själv och avgör själv. Är det där argument? Eller är det grundlöst skitkastande där jag inte framför någon som helst logik? Och för den delen så har jag inte trakasserat henne på Twitter heller. Det här är definitionen av trakasseri. Fortsättande besvär, ofredande eller plåga. Kroppslig eller psykisk. Orsakad vid någon medveten, vanlig i pluralformen. Att trakassera någon innebär att man jävlas med dem om och om och om och om och om igen. Att skicka ett drygt skämt till en människa räknas inte som trakasserier, oavsett hur kränkt du känner dig. Jag har för fan haft folk som har skrivit till mig: du är så jävla ful. Jag hoppas du dör. Jag skulle vilja slå ner dig. Och jag har aldrig tänkt på det där som trakasserier. Ifall en person skulle skriva modisk skit till mig regelbundet, en gång om dagen, om och om igen under en längre period, ja visst, då räknas det som trakasserier, för då är det systematiskt djävulskap. Men att bara lämna en kommentar som visar att du hatar mig, tyvärr, det är legitimt. Det är även tarvligt, osmakligt. Det är onödigt, det tjänar inget konstruktivt syfte. Totalt värdelöst. Man borde eftersträva att lämna saklig kritik istället. Men jag tänker inte kalla det för vad det inte är. Jag tänker kalla det för en dum fitta som inte har någonting bättre att komma med. Men jag tänker inte kalla det för trakasserier. Men okej, Effie. Om det där räknas som trakasserier så kan vi ju kolla på vad du och dina polare slängde ur er när du la upp min avsugningskommentar på Twitter. Den bättre frågan är ju vem det var som uppfostrade honom till att bli ett sådant äckel. Wow, jag visste inte att mina föräldrar hade opererat in ett chip i mitt huvud så att de kan styra över vad jag säger och tycker och tänker. Då är en spya ganska snällt. Det här skulle kunna betyda vad som helst. Han kanske antyder att hon borde våldta och mörda mig och sen stycka min kropp. Han kan ju lika gärna mena det liksom. Det behöver inte alls betyda typ en örfil eller någonting. Och jag tycker inte det är giltigt att ge någon en örfil för en dryg kommentar, men whatever. Vidrig. Vilken jävla bajskorv! Och till det så skriver någon: haha, ja, det är kanske nivån man bör lägga sig på för att bemöta hans sätt. Till vilket Hanna Fridén svarar: jag tror inte att han är värd mer än så. Om han ens är värd det. Skeptisk. Betyder det här att jag inte är värd att bemöta eller att jag inte är värd någonting som människa? Jag bara undrar, för det är väldigt otydligt. I vilket fall som helst så svarar Effie på de här kommentarerna med: haha, omöjligt att bemöta med vettiga argument för då tolkar han som han vill. Bajskorvsnivå is the way to go. Eller hur? Tror vi Nisse har bevittnat höjden av idioti? Nej, hon kallade mig för idiot.
Enligt din överkänsliga definition av näthat, där en video med sakliga argument räknas som trakasserier, så borde allt det där räknas som våldtäkt. Den här snubben skriver även: personer med insikt i en arg blattes flöde menar att han ger uttryck för misogyna, homofobiska och öppet rasistiska åsikter och börjat arbeta upp någon slags fame på högerextrema nyhetssajter. Jag undrar vad det är för slags åsikter han menar. När han säger att jag är homofobisk, menar han då den där videon jag gjorde där jag argumenterar för att homosexualitet inte alls är onaturligt? Där jag argumenterar för att homosexuell adoption av barn är en positiv sak. Och där jag framför åsikten att homofobi är renodlad idioti. Jag lägger trots allt nästan 20 minuter på att förklara varför. När han säger att jag är sexistisk, menar han då den där videon jag gjorde om att Fi vill förbjuda porr? Där jag framför resonemanget att radikala extrema feminister inte alls för talan för alla kvinnor i hela världen. Och att tjejer faktiskt är kapabla till sin egen vilja, sina egna åsikter och sin egen personlighet. Och att varenda val de gör i livet faktiskt inte går ut på att behaga eller inte behaga män. Att de kan välja att ha sex och vara sexiga för sin egen skull. Missar han den biten i videon där jag själv säger att jag är en feminist? När han säger att jag är rasistisk, menar han då videon där jag säger att vi borde minska invandringen för att kunna ta bättre hand om alla svenska medborgare oavsett vilken hudfärg eller ursprung de har? Och att vi borde utvisa kriminella utlänningar för att få mer plats med utlänningar som måste fly för sina liv? Och att vi ska ha ett samhälle där andra kulturer tillåts, så länge de inte strider mot humanistiska värderingar. Med andra ord, inget kulturellt kvinnoförtryck, ingen religiös fundamentalism, ingen homofobi och ingen importerad rasism. Som till exempel muslimer versus judar, eller irakier versus kurder. Är det han menar när han kallar mig för rasist? Åh hej! Det är klart att jag har förekommit på högerextrema sajter. Vi lever trots allt i ett land där man får en rasiststämpel på sig så fort man kritiserar invandringspolitiken. Och oavsett vad man själv har för åsikter så kommer man hamna i vissa sällskap rent automatiskt. Och det är säkert precis det du och dina rödingpolare vill åstadkomma när ni hela tiden slänger ur er rasist istället för att komma med sakliga argument. Och när jag pratar med Kulturnytt menar de att samtliga Gamergate-anhängare de har talat med själva kommit in på att de röstade på SD och att drevet mot Gamergate liknar drevet mot SD. Och där kom det. Det här är alltså personen som får agera språkrör för en rörelse som säger sig fokusera på pressetik i speljournalistiken. Jag tror ärligt talat att det finns sansade, resonliga människor som är för Gamergate. Som vill diskutera spelmedias relation till spelbranschen till exempel. Människor som ser sitt uppdrag bli kapat av personer med högerextrema och misogyna agendor. Jag har liksom svårt att tänka mig att ens Gamergate-anhängarna kan vara nöjda med att få det här trollet som galjonsfigur. Hej, vad kan jag säga? Jag håller med dig. Jag tycker inte att jag är det bästa språkröret för Gamergate. Och mina politiska åsikter har ingenting med Gamergate att göra. Om du pratar med Gamergatare så märker du att de är både vänster och höger och allting mittemellan och utanför. Jag hör inte av mig till Sveriges Radio. De hörde av sig till mig. Och jag valde att medverka för jag tänkte att jag förstår Gamergaternas perspektiv. Jag vet vad det handlar om. Och eftersom ingen annan vill stå upp för dem så fan, då kan jag göra det. Och jag är väldigt bra på att hålla isär folks åsikter. Jag ser det som ett självklart faktum att varenda människa, oavsett vilken politisk läggning de har, oavsett hur mycket dum skit de har sagt, så har de ändå någonting att säga som är vettigt som jag kan hålla med om. Till och med Gudrun Schyman. Till och med Lady Dahmer. För det är så människor fungerar, eller hur? De är mångsidiga. Det finns alltid någonting negativt och alltid någonting positivt med dem. Jag tycker att det här borde vara uppenbart för alla egentligen. Så jag tänkte att
Det spelar ingen roll vilka andra åsikter jag har i helt andra ämnen. För just när det kommer till den här frågan, just när det kommer till det här ämnet, Gamergate, så har jag just specifikt den här åsikten. Och den här åsikten som jag vill uttrycka är någonting som folk delar oavsett vilken politisk tillhörighet de tillhör. Nämligen att Gamergate handlar om speljournalistik och journalistetik. Det handlar om motstånd mot politiskt korrekta neopuritaner som vill införa politik i någonting som inte har med politik att göra. De vill förvandla tv-spel till en politisk plattform. Inte liksom låta det vara underhållning. Jag tycker vi alla kan enas om att det är det som är pro-Gamergate. Sen kan man vara vänster, höger, nazist, liberal, vad fan som helst. Men det är ändå det som är den gemensamma nämnaren. Jag tänkte att jag kan uttrycka det ändå. Men tydligen inte. Ni är så fruktansvärt jävla hjärndöda så att ni på fullt allvar tänker påstå att ifall en människa har vettiga åsikter inom ett visst område så ska man inte lyssna på dem. För de kanske har åsikter som ni inte håller med om i ett helt annat område. Till skillnad från dig så är inte jag ett jävla får. Jag baserar inte min intellektuella aktivitet på grupptillhörighet. Jag är bara intresserad av hållbar logik. Och jag söker gärna ut den vart den än må finnas. Men du undrar varför de inte valde någon annan att tala för Gamergate. Och nu när jag läser hur Sveriges Radio upprepade gånger felaktigt skriver att jag har trakasserat kvinnor i spelbranschen så blir det väldigt tydligt för mig varför de inte valde någon annan. Så låt mig hoppa tillbaka i tiden lite grann. Kvällen innan jag skulle göra den där intervjun med Kovacs, journalisten, så slog mig liksom hur... shit, han kommer ju ta upp det där jag skrev till Effie. Självklart, han kommer ta upp det och så kommer han försöka framställa det som att alla gamergatare är precis likadana. Som att min harmlösa skitkommentar som är liksom en personlig beef mer än vad det är någon slags kvinnosyn reflekterar andra människors åsikter. Som att mitt beteende, mitt personliga beteende, min personlighet, det faktum att jag är ett vulgärt politiskt inkorrekt rövhål, som att det reflekterar vad alla andra tycker och tänker och hur de beter sig. Hur kunde jag inte förutspå att han skulle göra det? Tänkte jag. Men han gjorde inte det. Han tog inte upp det alls. Istället så bara frågade han... Du har gjort en video där du riktar kritik mot Anita Sarkeesian, men även den svenska debattören Effie. Vad handlar det om? Och då förklarar jag att jag tyckte att hennes krönika var nonsens och varför och... Ja, sen gick vi vidare till någonting helt annat. Han tog inte upp det där med trakasserierna överhuvudtaget och jag fick inte säga ett ord om det. För han tog inte upp ett ord om det. Och jag blev positivt överraskad. Jag tänkte liksom att oh shit, här är en journalist som faktiskt vill förmedla en någorlunda objektiv bild om Gamergate. Han håller sig till Gamergate. Sen ser jag hur de ljuger om att jag har trakasserat kvinnor i spelbranschen. Och hur de säger att jag är den enda som ville medverka. Alltså, det var väldigt intressant. För Chang Frick, som driver den libertarianska nyhetssidan Nyheter idag, var också väldigt intresserad av att medverka. Hans nyhetssida är nog den enda i Sverige som har rapporterat objektivt om Gamergate och nämnt både det bra och det dåliga. Och han hörde av sig till den här journalisten. För jag snackade med Chang om det. Jag sa liksom att jag var lite nojig över att bli vinklad. Och att jag inte visste om det skulle vara en intervju eller en debatt. Så Chang skrev till journalisten och sa att de får gärna ta mig i första hand eftersom jag var väldigt sugen på att medverka. Men ifall det ska bli en debatt och de behöver 2 pro-gamergatare så ställer han gärna upp. Och då tänker jag liksom nu när allting har hänt att Chang är inte ett vulgärt rövhål som vad jag är. Han springer inte runt på Twitter och skriver trollig skit åt vita, svarta kvinnor och män.
Han trakasserar inte speljournalister. Han kan faktiskt vara politiskt korrekt i hur han uttrycker sig. De hade lätt kunnat välja honom som en röst för Gamergate istället. Med tanke på att han inte har trakasserat speljournalister. Men det vore inte så bra, eller hur? För då får de inte måla ut gamergatare så som Sveriges journalistkår vill måla ut gamergatare. Uppenbarligen så kan man inte förlita sig på statlig media för att få en objektiv rapportering om saker och ting. Och det är bara sorgligt hur jävla långt korruptionen sträcker sig. Den svenska journalistkåren är inte mycket mer än ett gäng vuxenmobbare. De målar ut folk så som de vill, så att de ska kunna sälja vad de tycker. Min personlighet har inte någonting med Gamergate att göra. Det finns många Gamergatare som hade tyckt att jag är helt jävla dum i huvudet för att jag skriver en sån där sak till FI Karabuda. Visst, jag stödjer Gamergate, men det betyder inte att jag är en officiell ledare för Gamergate. Det finns ingen ledare för Gamergate. Och allting jag gör och säger och tycker kan inte kopplas till Gamergate. Det finns moderatpolitiker som röker gräs. Men det betyder inte att Moderaterna vill legalisera gräs. Man kan inte ta enstaka individer och sen dra övergeneraliserande slutsatser om vad hela rörelsen tycker. Mitt beteende reflekterar inte andra människors personliga åsikter. Så jag tänker bara säga så här. Gå in på internet, sök på Gamergate och läs på själv om vad det är. Jag har massa länkar i videobeskrivningen som är en bra början. Prata med Gamergaterna. Prata med mer än en av dem. Och lyssna på vad de har att säga. Ta reda på vad verkligheten är själv genom egen erfarenhet med egna ögon. Kultur Z på Twitter tyckte att jag borde nämna att det är väldigt märkligt att P3 Kultur väljer att ta med Digra av alla organisationer i det här reportaget om Gamergate. Enligt den där videon som man länkade mig av en framstående figur inom Gamergate-rörelsen så är det tydligen de som drog igång hela skiten. Jag har inte hunnit se den videon än, men jag tycker ändå att det var värt att nämna.